Don't hit the spigot. Тогда ведь пацанам посчитать потери, что мы нули погибать на сцене. Varje vinter så brukar folk kolla på mig lite grann som: vad hände? Slutade du träna? Varför ser du ut som du gör? Du som hade så snygg fysik. Och sen varje sommar så brukar samma människor tappa hakan när de ser vilka resultat jag har gjort och hur jag har utvecklats. Det är så här att när man dietar ner så får man belöningen direkt för att man ser bättre ut direkt. Man får snyggare separationer, man får magrutor. Men när man bulkar så är det delayed gratification. Det är då man lägger in det hårda arbetet som senare kommer ge resultat. Som gör så att man varje år kan presentera en snyggare, bättre, större, styggare fysik. Som ser bättre ut. Det är under bulken som det hårda arbetet görs. Så att man kan se bättre ut när det väl är dags och man dietar ner. I dagens video så ska jag gå igenom hur man gör en bra strategi för att lägga upp en bulk. Där man får så mycket resultat som möjligt för sina ansträngningar. Häng med! Det absolut mest fundamentala när man bulkar, det är ett kaloriöverskott. Och anledningen varför det är så att man behöver ett kaloriöverskott för att bulka, det är för att när man bulkar så måste man upp i vikt och man måste packa massa på kroppen. För att packa massa på kroppen och för att gå upp i vikt så behöver man äta mer energi än vad man bränner. Det innebär att det absolut mest fundamentala för att bulka är kaloriöverskott. Det finns egentligen tre olika sätt att göra detta på som jag rekommenderar. Och jag ska gå igenom alla tre så att du kan välja den som blir perfekt för dig. Den första sättet, det är att välja att räkna dina kalorier. Det kan du göra med en app som till exempel MyFitnessPal eller någon annan kaloriräknarapp. Med hjälp av det kan du skriva in dina kalorier, skriva in allting du äter och se till så att du når ditt kalorimål varje dag så att vikten går uppåt. Det andra sättet att göra det på, det är att lägga upp ett kostschema. Alltså att räkna ut hur mycket kalorier ska du äta, räkna ut vilka måltider ska du äta på en dag för att nå de kalorierna och sen äta de måltiderna dag på dag på dag. Det är en mer seriös approach för att då väljer man ut mat som kommer ge mer resultat med mer näring. Man väljer ut nyttig mat och så har man en bra rutin som rullar på. Så det är en mer seriös approach och ja, det kommer ge lite bättre resultat också. Det tredje sättet för dig som varken vill äta samma sak varje dag eller behöver räkna dina kalorier. Detta är egentligen det minst optimala sättet, men det är fortfarande ett sätt som funkar. Och det är helt okej att använda den här metoden, särskilt ifall man är en nybörjare. Och det är att ställa dig på vågen en gång i veckan och se till så att vågen går upp. Och om du inte blir tyngre vecka till vecka så måste du äta mer. Så simpelt är det egentligen i grunden. Är det optimalt att bara gå på vågen? Nej, det är det inte. Men det är en bra metod för dig som inte är redo att dedikera dig igen på den nivån som de andra två metoderna kräver. Nästa steg här då, det är kaloriöverskott. Hur stort kaloriöverskott ska vi ha när vi ska gå upp i vikt och bulka? Och det finns några faktorer där som spelar in roll på individnivå. Det innebär att det inte är samma svar för alla utan det är olika beroende på dig och din unika situation och din unika kropp och din genetik. Generellt sett i grundregel så brukar man säga mellan 200 och 600. Skillnaden här är att om du har svårt att bränna fett, om du tycker det är jobbigt att gå ner i vikt, då vill du inte köra ett stort överskott som kommer göra så att du går upp mycket mer i fett som gör så att det blir jobbigare att sen gå ner i vikt. Däremot, om du vet med dig att du har rätt lätt för att bränna fett, då kan du dra på ett större överskott i syfte att försöka bygga mer muskler. Dessutom, om du tar anabola steroider, så kan man köra på ett högre överskott för att det kommer gynna en mer, för att man har mer hormoner som flyttar byggstenarna på plats. Man får mer resultat helt enkelt och kroppen kan använda kalorierna mer effektivt. Om man vet om att man har bra genetik för att bygga muskler så är det även mer lönsamt att gå på det större kaloriöverskottet. Så om du vet om att jag har bara tränat i 2 år och jag har fått mycket resultat och jag vill få ännu mer resultat, då kan det vara värt att dra på ett större överskott för att din kropp kan använda överskottet för att din genetik tillåter dig att bygga muskler och inte så mycket fett. Däremot har du tuffare för att bygga muskler och du vet det med dig så kan det hända att det här stora överskottet egentligen bara kommer göra dig tjock. Och det är helt onödigt. Om du inte vet var du ska börja så skulle jag rekommendera att du börjar på ungefär
300 kalorier överskott. Det är en bra baseline och du kommer få fina resultat där. Det som händer med tiden är att din ämnesomsättning kommer att anpassa sig. Så du kommer sluta att gå upp i vikt på detta överskottet som du har valt. Det du behöver göra då är att öka maten. Det är så enkelt. Så om du upptäcker att din vikt inte rör sig uppåt. En vecka kan vara okej om den inte går uppåt. Men om den inte gått uppåt på 2 veckor, då behöver du öka maten. Vart man drar den gränsen kan vara lite olika, men jag skulle säga på 2 veckor så behöver du öka maten ifall vikten inte går upp och syftet är att packa muskler och bulka. Nästa aspekt som jag ska gå igenom, som vi ska kolla på lite grann, det är hur du fördelar dina kalorier över dagen. Är det samma sak att äta all mat på kvällen och inte äta någonting över dagen som att dela upp det jämnt? Och sanningen är att nej, det är inte samma sak. Du kommer inte få lika bra resultat om du äter allting på kvällen och sen ingenting på förmiddagen. Utan anledningen till varför det är så, det är för att vi existerar bara ett ögonblick åt gången. Och den stora frågan som vi som vill bygga muskler måste ställa oss är då, i just detta ögonblicket just nu, bygger jag muskler? Och om du just nu är på förmiddagen och du inte är under ett kaloriöverskott just nu, för just nu så har du inte ätit på massvis med timmar och du äter ingenting, då bygger du inte muskler just nu. Du vill se till så att varje ögonblick över hela dagen så är du på ett kaloriöverskott, och därför så vill du dela upp dina kalorier på flera måltider över hela dagen. Dessutom så är det viktigt att du får i dig protein. Många vill få det låta som att det är jättelätt att få i sig tillräckligt mycket protein. Sanningen är att det kräver en ansträngning att se till så att man får i sig protein. Om man är en old school bro så kan det hända att man äter jättemycket protein och att man äter lite för mycket i onödan. Men om man tillhör den yngre generationen som kommer in nu, så är det väldigt viktigt att förstå värdet av att äta protein med varje måltid. Det finns mycket olika proteinkällor och det är egentligen bara att köra och välja någon du gillar. De stereotyp proteinkällorna som vi har som kroppsbyggare, kyckling, vassleprotein, nötfärs, ägg, lax, det är de bästa. Det är stereotypkällorna av en anledning, det är de bästa källorna att få ditt protein ifrån. Den sista aspekten som vi ska kolla på här, det är vart får du dina kalorier ifrån? Är en kalori alltid en kalori oavsett vart den kommer ifrån? Och då ska jag säga först och främst att det absolut viktigaste är kaloriöverskottet. Så om du inte klarar av att äta ett kaloriöverskott med bara nyttig mat, så är det inte lönt att försöka äta bara nyttig mat, för att kaloriöverskottet är viktigare än vart kalorierna kommer ifrån. Med det sagt så vill jag återkoppla till det som vi sa innan. Du existerar bara i ett ögonblick åt gången. Om du just nu i detta ögonblicket inte äter någonting. Om du just nu i detta ögonblicket inte är på ett överskott, så kommer du inte att bygga muskler just nu. Men om du just nu i detta ögonblicket äter en kebabpizza och sen glass, då är du på ett massivt överskott. Din kropp kommer inte kunna använda hela det överskottet för att bygga muskler, utan mycket kommer bli till fett. Istället för att vara tråkig och säga clean, inte clean och det där är okej och det där är inte okej, så vill jag sätta upp mer fundamentala regler som du kan vara medveten om det. Socker, inte bra. Mättat fett, inte bra. Det är de två fundamentala sakerna. Socker och mättat fett vill vi ha så lite som möjligt av, det kommer inte gynna dig. Och sen dessutom, ifall man ska vara lite mer kräsen, så ska jag också säga att gluten är inte särskilt bra för oss. Hur bra man hanterar gluten är individuellt, och om du behöver äta pasta för att få ner kalorierna för att risa för jobbet, då är det helt okej. Okay. Jag gör det själv också ofta, så det är helt okej, okay, men det är bra att vara medveten. Jag ska även nu slutligen tillägga att när du väl har gjort din bulk och du väl har kommit upp i vikt, så vill du inte börja deffa direkt, utan du vill vänta i några veckor, kanske 2, 3, 4, kanske till och med 5 veckor. När du håller din vikt högt uppe, när du fortsätter vara tung, för att dina muskler måste marinera lite grann, de måste liksom sätta sig på plats, de måste stelna. Medan om du bulkar upp dig direkt och sen bara deffar ner direkt, så kommer inte musklerna att stanna kvar. Du behöver hålla i musklerna lite grann innan du deffar ner igen. Om man har en naturligt hög ämnesomsättning, man anstränger sig jättemycket för att bulka, man bulkar upp sig och sen så puff, och så bara slutar man äta för att man är så trött på det. Då kommer musklerna bara att rinna av. Så, när du har bulkat, håll din vikt ett litet tag innan du deffar ner igen. Med det sagt så hoppas jag att du gillade videon. Jag hoppas att du har fått någonting med dig. Du får jättegärna gilla videon ifall du gillade videon. Och prenumerera på min kanal för mer fitness content. Ha det riktigt gött. Vi syns i nästa. Peace!